En annan programscen är det tänkt att vi ska se lite av den här spännande och intressanta historien som Landskrona har erbjudit. Det har hänt väldigt mycket. Det har varit en smältdegel för inte bara den Landskronas egen historia, utan jag vill även hävda för Sveriges historia i stora delar och Danmarks naturligtvis. Så vi hoppas kunna erbjuda både lite roliga och spännande inslag och kanske en del lite små överraskningar som vi inte känner till sedan tidigare. Varannan vecka tar vi del av det aktuella jubileumsfirandet och den andra veckan guidar Lars Möller oss genom Landskronas historia. Allt finns att se när du vill på 24HD.